Kör. Alltså. Hej! Jag kan inte stanna. Okej, nu. Ska jag svänga åt höger? Jag vet inte. Andreas, vad ska vi göra? Vänster. Eller nej, kör höger. Men jag kommer inte kunna... Okej, kör vänster. Var beredd på allt det är styra. För du kommer kanske inte klara det. Alltså, ska vi börja bränna? Ja! Det är en buske där så vi kommer slå in. Okej. Är ni på väg att hämta mig eller? Åh, är det redan?